I den här genomgången ska vi gå igenom uppgiften. Du har funktionen. Då har vi en funktion som heter y är lika med x upphöjt till 3 dividerat med 3. Minus 2x2 plus 4x. Och vad ska vi göra med den där då? Jo, vi ska bestämma eventuella nollställen till y'. Det vill säga vi ska i a-uppgiften nu derivera den här. Och då har vi polynom. Vi har ju formelbladet. Och har du glömt detta, kolla på min hemsida Dalles Matte, så går jag igenom det här med derivering av polynom. Det finns också där, det är den jag hänvisar till nu. När vi ska derivera denna, och då får vi y. Kan börja med att skriva om den om vi tycker det är lättare att se det så här. En tredjedel gånger x upp till 3 minus 2 x upp till 2 plus 4x. Sen deriverar den. Trean hoppar ju fram, så då får vi 3 dividerat med 3. X upp till 2 minus 4x, 2 gånger 2 är ju 4, plus 4. Det vill säga, om vi skriver det lite snyggare, för det här blir ju 3 dividerat med 3 är ju 1. Det vill säga x upp till 2 minus 4x plus 4. Det här ska vi ju sätta lika med 0 nu, vi ska ju ha nollställena. Så x upp till 2 minus 4x plus 4 är lika med 0. Här har vi någonting som heter PQ-formen och som du känner igen sen i alla fall matte 2 och i första kapitlet, andra gradsekvationer. PQ-formen, där har vi den i formelbladet. Den ska vi använda nu när vi ska räkna ut denna. Och då har jag, brukar alltid skriva P först, det är minus 4 lite under så här, Q 4 för att inte göra något räknefel. Då får jag att x är lika med minus minus 4 dividerat med 2 plus minus roten nu. 4 dividerat med 2 på 2 minus 4. Så x är lika med minus minus på plus och 2 plus minus. Här får jag roten ur 0. Så då får jag 0, det vill säga jag får ett x. En dubbelrot säger man på x är lika med 2. Och i b-uppgiften så ska vi göra en teckentabell. Det har vi också gjort nu flera gånger, så då gör vi en teckentabell x, sen drar jag den så, och så har vi y' och y. Och vad har vi derivata 0? Jo, det har vi ju där x är 2, där har vi ju en derivata som är 0. Och nu behöver vi hitta tecken bredvid, innan tvåan och efter tvåan. Då använder jag ett, då väljer jag ett tal innan 2, till exempel 0 är bra. Sätter in den i derivatan för att se vad jag får för tecken. Så då tar vi y' 0 och derivatan hade jag ju här, har jag ju derivatan som jag använder. Så då får jag 0 upp till 2 minus 4 gånger 0 plus 4. Och det säger att jag får ett plus för jag får en 4 där. Det vill säga ett plus där. Sen tar jag ett x efter 2, det vill säga jag kan ta en 3 och sätta in i derivatan. 3 upp till 2 minus 4 gånger 3 plus 4. Då får jag 9 minus 12. Det är ju 9 minus 12 är minus 3 plus 4. Så där får jag också positivt ett plus. Och nu om jag ritar mina pilar så här, så kommer ju båda gå uppåt. Så här har jag en terrasspunkt, säger man. En terrasspunkt. Det vill säga, då ser det ut ungefär så här om jag skulle rita den grafen. Här har vi liksom vår terrass. Där kan man sitta och sola om det skulle vara så. Så där har vi vår teckentabell. Och ja, nu kan du rita upp denna. Och då kanske man vill veta, även om du skulle rita upp den med hjälp av ett koordinatsystem så här. Och nu så har jag valt denna. Och då kanske jag vill veta vart kommer den skära y-axeln. Den här är ju bra att veta. Och då så använder jag ju den här från början. Sätter in x är lika med 0 överallt och säger att y är 0. Så jag kommer ju få en punkt som är i origo. Jag vet att jag har en terrasspunkt där x är 2 och lite mer än 2 till exempel. Så den här kommer gå något sånt här. Lättast att rita lite, bara skissa lite sådär. Så kommer den se ut. Men det är viktiga i det här fallet skulle jag säga att komma fram till teckentabellen. Så vi ser att det är en terrasspunkt och att du själv förstår att här har jag en terrasspunkt här.